inloggad på KR Play så söker jag upp den filmen jag vill undertexta. Och under filmen klickar jag på åtgärder. Och sen är det lite blandat svenska och engelska. Jag klickar på Caption och Enrich. Här ser jag då att jag kan maskinundertexta och där kan jag då välja språk. Jag kan inte välja någonting annat här. Men jag kan välja vilket språk min film har. Och sen klickar jag på skicka. Nu har jag redan gjort detta på den här filmen. För efter man gör det så får man den här raden. Där jag kan bland annat se status på maskinundertextningen. Och när statusen står som completed så kan jag klicka på den lilla pennan för att editera min text. Maskinundertextningen är ganska så bra. Helt såklart beroende på kvalitet på ljudet, dialekter och hur snabbt eller långsamt man pratar och så vidare. Men generellt sett så är det inte så mycket som man ska behöva ändra. Det kan vara så att jag behöver ändra en del punkt och ny stor bokstav. Till exempel den ligger inne på canvas punkt. Stor bokstav där. Jag klickar på den filmen jag vill ha. Klickar på. Här vet jag inte riktigt. Jag vill ha under filmen och sen står det inbäddat där. Så jag kan lyssna. Så eftersom jag har klickat in i den här rutan så flyttar sig spelhuvudet till samma tid. Och jag kan bara lyssna när som helst genom att klicka på play. Jag klickar på dela under filmen. Inbäddad. Ja, då ser jag att det passar bättre om jag skriver jag klickar på dela under filmen och så vidare. Och så här kan du då följa med. Du kan spola tillbaka 5 sekunder eller spola fram 5 sekunder. Du kan ha filmen igång eller inte. Där kan du göra lite som du själv vill. Jag ser dock en sak här. Ordet canvas förekommer ofta i den här filmen, det vet jag. Och jag vill inte ha canvas med en liten bokstav. Så att då kan jag här uppe söka efter canvas med en liten bokstav. Och sen ersätta det med stor bokstav. Oops. Så. Och när jag trycker replace så söker och ersätter jag alla förekomster av det ordet. Så det kan vara bra att veta. När du sedan är färdig med undertextningen så klickar du på save. Och bekräftar med yes. Så kan jag gå tillbaka. Och i en film där det finns en undertextning så får du också upp en liten CC-symbol som användaren kan klicka på för att välja språk. Så det går då att lägga till flera språk om man vill. Men maskinundertextningen går ju på det språk som finns i filmen. Så lycka till med det!